Hej, i denna video så kommer jag att panga pepparkak. Ja, vi kommer att panga pepparkakshuset. Varför det då? För att julen är snart slut. Det kommer ju sprängas och kastas pepparkakor över hela vardagsrummet. Mm. Ska ni äta den sen eller? Kanske. Ska det bli kul, Lova? Men själva domar kanske vi kan äta. De tycker vi är goda. Det är nog ganska gammalt, tror ni inte det? Ja, då. Jag får en sked, mamma. Ska du äta det med skeden? Vad gör du? Skeden är lite metallig. Ska vi köra? Va? Oh. Nu får jag göra lite. Nu får jag göra. Lova, Lova. Nu får jag göra det. Nu får jag göra det. Lova, inte så svettig. Så, nu har vi pangat det. Jag vill får ni äta upp allting? Nej, det ska vi inte. Kan du vara där för att få se det? Oj, det blev inte mycket kvar det i pepparkakshuset. Nej. Så mycket jobb ni hade att sätta ihop det. Mm. Nu bara pangar vi. Mm, vad gott. Vad är det gott för något? Detta. Ja. Vita. Polkagris. Nej, men polkagris, det var det där. Oj, den gick sönder ordentligt. Mm. Vad käkar du, skorsten eller? Ja. Det är fint. Jag käkar först. Och vad det blir klavigt. Nej, jag kan äta skorstenen. Så helt klappig. Fönstren är så här. Bomull och gelatin som fönster. Mm. Jag äter inte bomullen bara. Nej. Är det gott? Är det inte gammalt äckligt? Nej. Det är det inte. Det är bara gott. Så här är det andra fönstret. Ja. Det är bra att vi hamnade så vi kunde äta det. Var det gott, Lova? Mm. Jag smakar en dörr. Ska du smaka en dörr? Ja. Först smaka en dörr. Hela delen har jag gjort. Utan polkagris. Den, polkagris, den. Polkagris, den. Polkagris, den. Polkagris, den. Och det. Mm. Ett fint mönster. Mm. Och jag vet inte. Jag vet inte vad jag ska äta. Vet ni vad jag ska äta? Du får ta en sån här. Ja, jag kan ta lite så här. Nej, nej, den. Vad är det? Åh nej, det är för kladdigt. Den vill jag ha. Titta, här är en liten pingvin. Den kan vara ganska mumsig. Nej. Ja, det ser ganska gammalt och kladdigt ut. Det ska smaka en pepparkaksbit utan... sån här utan låtsasnö. Ja, utan låtsasnö. Jag kan äta sån här. All bomulle. Ska ni käka vidare och så ska vi säga hej då för denna gången? Mm. Nej. Hej då! Hej då! Tack för att ni har tittat på den här videon. Tack för att ni har tittat på den här videon.